De flesta mobiler och surfplattor går finfint att filma med. Men det finns några enkla saker du behöver tänka på för att det ska bli bra. Filma alltid liggande. Nej Dan, inte du. Mobilen ska ligga. För då utnyttjar du hela bildens bredd. Se till att hitta ett stöd så du får stabilare bild. Allra bäst är om du kan sätta mobilen på ett stativ. Annars får du vara kreativ och försöka hitta något att luta kameran mot. Innan du filmar massor med mobilen, se till så du vet hur du kan föra över filmen. Testa hur det funkar för just din mobil.